Människa och robot i samverkan, från cobots till kollaborativa robotapplikationer. Det här kommer bli en exposé och reflektion över ämnet. Och jag kan börja kring området inför industrirobotar, vad det är och om det har någon betydelse inom tillverkningsindustrin. Sedan vandrar över mot cobots och kollaborativa applikationer, speciellt då med tanke på säker användning och egenskaper. Och det är svårt att prata om detta om man inte berör Industri 4.0, där trenden går då från automatiska till autonoma processer och utmaningar kring detta, speciellt då när det gäller kollaboration, människa, robot och processer tillsammans och kopplat till säkerhet speciellt. Och slutligen, what's next? Vad ser vi om hörnet? Vad är möjligt? Vad kommer kunna ske? Lite kort om mig själv först. Jag började på maskinteknik på LTH en gång för jättelänge sedan. Gick där 76-81. Sen började som forskningsassistent, som det hette på den tiden, på deltid för min examen, och sedan som doktorand från 81-86. Och med fokus på industrirobotar och svetsning speciellt. Och det var ju ganska nytt på den tiden. Därefter forskare och professor i LTH fram till 2011. Och efter det så startade jag på Högskolan Väst med samma område fram till 2018. Och därefter under sista åren varit professor i produktionssystem på Linnéuniversitetet i Växjö. Det finns en YouTube-kanal också där denna presentation kommer vara uppladdad. Robotar. Ja, vi talar om industrirobotar i det här fallet. Och vad definitionen handlar om, det är ju, om man ska summera detta, att det ska vara en automatiskt styrd, omprogrammerad, flerfunktionell manipulator som kan röra ett gripdon eller verktyg i ett tredimensionellt rum för industriell användning. Vad man menar här, det representeras av den här gula stora roboten som bär en hel bil. Det är ju att vara omprogrammerad, flerfunktionell, och att den kan användas på många olika sätt i olika situationer för olika typer av tillverkning och processer. Nu är det ju så att robotar blir ju specialiserade för olika saker, så att alla robotar kan ju inte bära en hel bil, utan de har ju olika storlekar anpassade för olika typer av processer, som kan vara punktsvetsning, det kan vara bågsvetsning, kan vara manipulering generellt av olika objekt och så vidare. Så det är lite grann beroende på marknadssegmentet och vad man tänker sig att en robot ska vara avsedd för. Och då kommer man in i cobots. Cobots är ju ett begrepp som är, jag skulle säga, mest ett slanguttryck inom branschen. Man talar egentligen om kollaborativa applikationer. Kommer tillbaka till detta sen. Men det är en industrirobot, men den är speciellt konstruerad att möta säkerhetsstandarder för kollaborativa applikationer. Och vi ser ju här då en kvinna som sitter i en, ja, i en rullstol mer eller mindre, som man kan uppfatta det som. Och sen har sensorer på armen med vilka hon kan, genom att aktivera musklerna, så den kopplar för att styra roboten i motsvarande rörelse. Men här finns ju då vissa koncept som man måste tänka på när det gäller omfattande funktioner kring säkerhetsrelaterade delar. Och det gör ju att det kan finnas begränsningar i hastighet och kraft. Det kan finnas saker att tänka på när det gäller noggrannheter till exempel. I princip är det samma som en konventionell robot, men den kan då påverkas av omgivande faktorer beroende på den säkerhetsrelaterade delen, som gör att en bana, en rörelse i rummet, kanske avviker ifrån den som man tänkt sig, för att en människa eller någonting annat kommer i närheten av roboten eller någonting annat. Så det är saker man kan tänka på i alla fall. Har robotar någon betydelse? Ja, detta är ju en bild egentligen på antalet installerade robotar i tusental under senare åren. Och man kan ju, om man går tillbaka 10 år, lite, ja, så kan man ju se att då talade man om 118 000 robotar per år totalt. Och sedan under senare åren så har det pendlat omkring 400 000 robotar per år. Så det är klart att ökningen är stor, men sen sker det vissa platåer och avtappning, och sen så går det upp igen. Och så har det sett ut om man tittar tillbaka i tiden också, beroende mycket på konjunkturcykler, ekonomiska faktorer i omvärlden. Pandemin har vi just nu som vi håller på att kliva ur,
Så att det ska bli intressant att se hur 2020 ser ut. Men över tid så sker det en successiv ökning av antalet installationer. Och den är större än antalet gamla robotar som faller ifrån, om man säger så. Och betydelsen, jag har nämnt ett antal i rutan ner till. Produktivitet, kvalitet. Kvalitet handlar ofta om, kanske inte alltid hög kvalitet, men jämn kvalitet. Robotar representerar kraft, precision, rapporterbarhet. Väldigt viktigt i sammanhanget, i många situationer. Kan användas i utmanande miljöer där inte människor bör vistas. Erbjuder möjlighet till tillverkning on demand på ett effektivt sätt. Det vill säga att snabbt med hög kapacitet kunna leverera någonting som faktiskt efterfrågas. Och det finns naturligtvis mycket annat också. Och installerade robotar 2019 avrundade siffror ligger kring Kina då 140 000, vilket är fler än EU och USA tillsammans. Japan minskade med 10% ner till 50 000. USA 33 000, Sydkorea minskade från 41 000 till 28 000. Nu ska man komma ihåg, Sydkorea är mycket konsumentelektronik. Och det är en konjunkturkänslig bransch, precis som alla andra naturligtvis då. Så det kan gå upp och ner väldigt mycket mellan åren. Tyskland 20 000. Sverige ligger ganska stabilt omkring 1600 robotar per år. Det går upp och ner något hundratal varje år beroende på hur det ser ut i industrin. Och sen kan man notera ett land som Vietnam. Utan att peka ut dem specifikt då, så kan man notera att de installerade 2200 robotar ungefär. Och här kommer ju de här faktorerna in naturligtvis då, för att man brukar säga att högkostnadsländer är mer benägna då att använda många robotar. Och det är ju sant. För de kan ju då ersätta människor så att säga i tillverkningen. Men de andra faktorerna är ju också lika viktiga, eller ännu viktigare i sammanhang. Till exempel utmanande miljö, tillverkning on demand, produktivitet, kvalitet och så vidare, repeterbarhet. Så även lågkostnadsländer har anledning att installera robotar. Och den är ökande då. Mer ökande så att säga än i länder med en stabil ekonomi och utveckling i det sammanhanget som Tyskland, Sverige och så vidare. Sen hur många robotar finns det? Ja, för länder som Sverige och liknande som har haft robotar under lång tid, så kan man ta de här siffrorna gånger 10 ungefär, så får man antalet robotar som finns i landet som arbetar i industrin. Alltså ungefär 16 000 robotar i runda slängar. Och det gäller för de flesta. Man brukar i statistiken säga att man räknar med 12 års användning av en robot innan den så att säga förs ut ur tillverkningen. En del används längre tid, andra kortare tid, det beror lite grann på. Men det är så som man räknar i alla fall. Användningsområden. Ja, enligt definitionen så pekar det mycket på att hantera ett objekt i rummet. Och där ligger ju materialhantering då med 46% eller nästan hälften av användningen. Och vad kan det vara för någonting? Ja, det är som filmklippet här med roboten som betjänar en svarv. Så kan det handla om just att sätta in objekt som ska, eller arbetsstycken då som ska svarvas i det här fallet. Och sedan ta ut dem som är färdigsvarvade. Och det innebär ju då att man ersätter en operatör som gör motsvarande jobb. Och anledningen till det är ju ofta då produktiviteten som går upp med oftast 50% eller mer. Beroende lite grann på vilka cykeltider som man har i den här verktygsmaskinen. Det är klart att är det då en verktygsmaskin, maskincenter som jobbar med cykeltider på timmar eller tiotals timmar, då spelar det kanske ingen roll om man har en robot eller inte. Men i de fall där man har cykeltider upp till kanske 10 minuter så ökar produktiviteten ganska väsentligt. Sen har man den genomgående största processen för robotanvändning som är svetsning kring 20%. Andra processer kan vara slipning, polering, gradning, laserskärning etc. Cirka 5%. Montering cirka 10%. Renrumsapplikationer kan vara inom medicinsk teknik. Renrumsapplikation inom elektronik. Det kan vara inom matproduktion och liknande. 9%. Och övrigt 10%.
Och inom så här hela segmentet av användning av robotar så finns det kollaborativa robotar på olika sätt. Med cirka 5% av installerade robotar, eller 18 000. Nu ska man komma ihåg att det här är starkt ökande andel. Och inte nödvändigtvis att de tar av den befintliga, utan de skapar så att säga nya möjligheter. Och det är ju det som är det intressanta. Så att man börjar från en låg nivå och ökar väldigt kraftigt till någonting som är utöver den vanliga installationsbasen. Trender och automation, alltså vad är det som påverkar? Det är väldigt mycket då, det är väldigt olika beroende på vilket företag man talar om, vilken typ av tillverkning och kunder de har. Men generellt så kan man ju säga att ökat antal varianter på produkter är en faktor som i sin tur kan leda till mindre volymer av varje variant, som i sin tur kan leda till att man kan behöva göra fler omställningar tillverkningen under en viss tidsperiod för att kunna tillverka de olika varianterna. Och det ställer också ett ökat fokus på flexibilitet i kapacitet, i leveransförmåga, men också fokus i kapacitet att, eller flexibilitet att ställa om sin utrustning. Här kan man också se då två olika aspekter på detta. Den ena är då att kunna använda robotar i enkla situationer. Och det ska kunna vara och kunna göra snabbt och effektivt. Men också i komplex automation. Att göra det omöjliga möjligt. Exempel på detta är den här videosekvensen som snurrar här, som är friktionsomrörningssvetsning. Det är egentligen en pinne då som roterar och trycks ner i ett material som i detta fall är aluminium. Och när den roterar så skapas friktionsvärme och det blir lite grann som att köra i mjukt smör kan man säga. Men givetvis är det höga krafter, kräver en stor robot, kräver stor precision i rörelse, också styrning. Så att i detta fallet så har vi sett till att ha sensorer som mäter i realtid under processens gång vad som sker, temperaturer och så vidare, och kan styra processen mot vissa så att säga målvärden, och det här kan inte förprogrammeras utan det måste styras av algoritmer. Det är lite grann att göra det omöjliga möjligt. Mobila lösningar. Ja, autonoma mobila robotar kan ju erbjuda flexibla produktionsflöden på ett helt annat sätt än man kunde tidigare med stela system. Eller flyttbara robotar där man flyttar robotar runt för att ha en automation där den behövs i tid och rum så att säga. Så att det finns ju många intressanta möjligheter idag som inte var tillgängliga tidigare på samma sätt. Något kring säkerhet och cobots. Ja, vi vill ju ha väluppfostrade och säkra robotar. Det är ju extremt viktigt. Och bara för att sätta fokus på det på ett populärvetenskapligt sätt så har vi ju en science fiction författare, Isaac Asimov, som skapade lagar för robotar. Det är ju gick ju tillbaka till 40-talet faktiskt, där han skrev ett antal noveller kring temat robotar och humanoida robotar. Och där är det ju så att en robot får inte skada en mänsklig varelse eller underlåta att hjälpa en mänsklig varelse som kommer till skada. Det är ju en trevlig egenskap. Och en robot så måste ju alltid lyda en mänsklig varelse, men inte om det kommer i konflikt med första lagen. Och en robot måste skydda sig själv från skada, så vidare det då inte konflikt med de andra lagarna. Så det här är ju lite grann en hierarki, vad är viktigast? Ja, människor är ju viktigare än robotar om man säger så. Men allting ska ju skyddas om så är möjligt. Och det är lite grann någonting som ligger bakom tanken kring säkra robotar. Men också, vad är det vi tänker på här? Alltså vad är det vi vill ha för någonting? Är det en dream machine? Bilden på den här dockan, eller humanoiden, vad man kallar för androiden, konstruerades redan på 1770-talet och visades från 1774. Och det gjordes ett antal dockor, eller humanoider, som kunde skriva tecken, kunde rita, kunde spela på en cembalo liknande instrument. Och fungerar fortfarande, visas på Neuchâtel Museum. Det är ju underbart egentligen. Det visar då på att den här tanken har ju funnits under väldigt lång tid. Och förmodligen sedan antikens tider. När man kunde börja fundera på vad det är möjligt. En maskin som man kan kommunicera med. En maskin som förstår vad jag vill. Och en maskin som gör det jag vill utan att klaga.
Det är ju fantastiskt. Och det är väl lite grann det som kommer in idag i cloudbaserade system från stora aktörer där man köper någonting som sedan man kan snacka med. Och kan man sedan koppla detta till en kollaborativ fysisk robot, då har man ju kommit ytterligare steg på vägen till The Dream Machine eller mardrömmen, hur man nu ser på detta. Det är en intressant reflektion i alla fall. Men åter till människan i produktionssystemet. Vi talar om kollaboration, samverkan på ren svenska. Och det är människa-robot i första hand. Men det kan ju också vara robot-robot. Och det har ju funnits. Men det kan också vara människor-robot, människor-robotar. Då börjar det bli svårt. Så att även om man löser människa-robot så är ju inte utvecklingen slut där. Utan man vill ju hela tiden ta ett steg till. Och det vet man ju själv, om en människa samverkar med en människa, en annan människa, så är det ju ganska enkelt. Men om många människor ska göra någonting tillsammans så ökar komplexiteten, och det är precis samma sak här naturligtvis då. Så säkerheten är i fokus. Men en annan problematik som kommer in, det är gränssnittet människa-maskin. Och det måste vara effektiv och intuitiv i rollfördelningen. Det blir ju, naturligtvis kan man jobba med massa arbetspapper och annat, men i praktiken så fungerar ju inte detta. Det måste vara intuitiv. Man måste förstå hur man ska jobba, vad man gör, vad den andra gör för någonting på ett intuitivt sätt, precis som människor gör. Det vill säga att roboten gör det som roboten är bättre på, människan det som människan är bättre på. Roboten förväntas inte gå och hämta grejer i plockställen här, och omvänt, människan förväntar sig att roboten ska hålla de här grejerna i precis läge då och lyfta de grejerna som är lite tyngre. Det är ju nästan en självklar del i det hela. Så kollaborativa applikationer, ja, vad handlar det om? Mycket pick and place skulle jag vilja hävda, idag i alla fall. Maskinbetjäning till exempel, sortering, paketering kan det vara. Det kan vara kvalitetskontroll, inspektion. Och varför? Ja, det är för att öka möjligheterna för flexibel tillverkning. Och speciellt då enkel och snabb omställning. Och kunna robotisera repetitiva moment på ett snabbt sätt. Det kan ju vara då att snabbt innebär att vi automatiserar inte allting, utan vi delar automationen mellan människa och robot. Men det kan också vara att automatisering kring ett flöde, för att kollaboration kan ge då ett smidigt produktionsflöde där människa och robot sitter sida vid sida så att säga, utan någon mellanliggande konvejer eller grejer som ska sorteras på ett specifikt sätt, utan man räcker varandra grejer på ett smidigt sätt och sen går allting mycket, mycket snabbare. Men i detta ligger ju också komplexiteten kring säkerhet. Även om grejerna är säkra, de är CE-märkta vid en leverans, så ändrar vi kanske på förutsättningarna under resans gång. Det kan vara viktigt att kunna göra en egen riskanalys, men också i samband med detta vara snabb och effektiv i gångkörningen, om det nu är flexibel tillverkning det handlar om. Det finns många utmaningar kring detta. Så samverkan, kollaboration. Hur kan detta ske? Ja, det finns ju olika nivåer då, och utan att gå i detalj i allting, det kommer kanske andra efter mig göra, men vi har oberoende, simultant, sekventiellt och interaktivt. Man kan kalla det på olika sätt, men i princip kan man säga att om man har det enklaste så är det, kan det vara att en operatör arbetar på ett annat objekt än det som roboten arbetar på, men de delar arbetsområdet utan staket och kan räcka varandra grejer om så skulle behövas. Simultant kan vara att en operatör och robot arbetar med olika uppgifter på samma objekt och samtidigt, men inte så att säga påverka varandra direkt. Man kan också tänka sig att de inte heller påverkar varandra så det sker ingen möjlig kollision, men det måste naturligtvis ändå finnas ett säkerhetssystem som övervakar att så inte sker. Sekventiellt å andra sidan, det är en operatör och en robot som utför sekventiella uppgifter på samma objekt. Så att det som den ena gör ska sen den andra ta över, och tvärtom kanske. Och interaktivt, att man interaktivt tillsammans arbetar på samma uppgift, på samma objekt samtidigt. Ungefär som två människor skulle kunna göra. Och då kan man väl säga att de två första är någonting som är aktuellt för industriell användning idag. Och de två senare i första hand aktuellt för forskning och utveckling idag. Och sen sker det ju en glidning här så att man kan i vissa sammanhang utveckla metoder då för att arbeta med sekventiellt interaktivt idag även industriellt, men i de enklare fallen. Och sen så sker det en utveckling efterhand som gör att man kan så att säga implementera mer och mer.
Och säker användning blir ju intressant då. Vad handlar detta om egentligen då? Jag plockade fram några verktyg som jag hade i garaget. Som kanske skulle kunna finnas i varje hushåll kan man tycka. Och här ligger en hyvel, en tigersåg, slagbar. Det är ju ganska okej grejer. Liksom, det är inga större problem för de flesta människor. Men sen ligger en vinkelslip här. På 2 kW och 230 mm skiva. Är det verkligen okej? Alltså alla maskinerna är CE-märkta. Ska man komma ihåg. De betraktas som säkra i någon mening. I någon mening. Och då är det så att om någon drar igång vinkelslipen utan att förstå att det finns reaktionsmoment i detta och inte håller i denna med hyfsad kraft och släpper den, då är det inte kul, kan jag lova. Och även när man kör den i de här till exempel granitstenarna, så är det heller inte kul om man inte förstår hur man ska använda den. Den är fullständigt livsfarlig, ska jag säga. Och för Cobras gäller ju samma sak. Det är ju kombinationen process, verktyg, robot. Varje del i sig må vara CE-märkt, men kombinationen kan ju leda till katastrofala situationer om man inte förstår detta och gör en riskanalys, eliminerar eller reducerar riskerna på lämpligt sätt och sen konstaterar att ja, här kan vi arbeta kollaborativt eller inte. Så det beror ju väldigt mycket på. Det är svårt att komma förbi detta om man inte nämner effekterna kring Industri 4.0 och påverkan mellan de här delarna. Här finns ett antal grundpelare kring Industri 4.0 som brukar tas upp, och jag tror väl att ibland kanske man får omdefiniera vad grundpelare är för någonting, men icke desto mindre vad som anses vara viktigt kring detta är då Big Data Analytics. Vi har autonoma robotar, det är check på den. Simulering, check på den. Vi har olika typer av systemintegration, horisontellt, vertikalt. Det är check på det också. Vi har industriellt Internet of Things. Det är synnerligen viktigt när det gäller sensorik och mätning av saker. Cybersecurity är ju någonting som är omvärldsviktigt i någon mening. Och the cloud också. Sen har vi processer som additive manufacturing. Det är lite specifikt. Men augmented reality är ju synnerligen viktigt i olika sammanhang. Ser man då vad Industri 4.0 innebär för någonting och autonoma system, så är skillnaden att dagens tillverkning, den är hårdkodad i den meningen att de program som styr CNC-maskiner, robotar, PLC-program och så vidare, de spesar hur någonting ska utföras. Medan Industri 4.0, där ser man att man går mot en högre abstraktionsgrad. Man beskriver istället vad ska vi uppnå eller skapa, inte hur det skapas, utan vi fokuserar istället på att vi vill skapa detta och detta. Och en produkt som ska tillverkas ska då kunna tala om vad som ska bli till genom informationen. Idag är det istället tvärtom. Och man får då en övergång från automation till autonoma system. Men automationen är till största delen förutbestämd. Men autonoma system, det är ju att hur det utförs är inte förutbestämt i sina detaljer. Och det finns då en utmaning kopplat till exempel säkerhetsfunktioner. Att hur verifierar man detta? Man kan jämföra med självkörande bilar. Det är också en enorm utmaning att verifiera att detta är säkert i alla olika situationer. Nu kan man säga att industriell tillverkning och användning är något mer strukturerad än att till exempel köra en bil i stadstrafik. Så att verifiera detta kan nog låta sig göras på ett bättre sätt i industrin. Så what's next? Vad ser vi om hörnet? Ja, sann kollaboration, det är ju en integrering naturligtvis mellan människa och robot. I detta fallet så var det en man som hade skelettcancer och armen är amputerad. Och detta är ju pågående forskning och utveckling, men icke desto mindre extremt intressant. Man kan alltså använda nyttiga sensorer och decoders som kan mäta av vad den här mannen tänker på när det gäller rörelse av armen som inte finns. Och mäta de signalerna, och det finns då decoders som kan generera data för att styra armen men också återkoppla kraft och känsel. Just styra armen är ju någonting som fungerar uppenbarligen. Däremot återkoppla kraft och känsel är pågående forskning där man återkopplar det till hjärnans så att säga, funktion när det gäller att känna av sådana saker för att kunna använda armen på ett bättre sätt. Men det är ju en fantastisk utveckling inom området naturligtvis. Men också att förstå manualer och instruktioner. Det var ju det här kring autonoma system, programmering och liknande. Om informationen finns hur någonting i en process fungerar. Och jag säger att jag vill ha en kopp kaffe.
och jag inte har programmerat den, utan jag har sagt att jag vill ha den. Hur roboten ska skapa kopp och kaffe är någonting som roboten själv får fundera ut med hjälp av informationen. Och då finns det information om hur de olika knappars funktion är. Och genom detta kan roboten deducera genom olika programvaror vad som ska göras. Men rörelserna in och ut, trycka på knappar utan att kollidera och så vidare på felaktigt sätt, kan ske genom en simulering. Så att robotsystemet skapar en digital twin av den informationen som finns tillgänglig. Gör simuleringar on the fly före att rörelsen sker. Och allting kan ske utan att det finns en förprogrammering i sina detaljer som det finns idag. Nu ska man se då att de här rörelserna och exekveringen sker i verkligheten mycket långsammare. Det står 4 gånger, ibland står det 16 gånger, det vill säga videon snurrar mycket snabbare. Men detta visar ändå lite grann på vad som komma skall, vilka möjligheter finns det. Så en reflektion kring detta, det är ju att robotar är till för människor och inte tvärtom. Och här finns naturligtvis gränslösa möjligheter, och det är ju det som är drivkraften till stora delar inom både akademin och industrin. Många människor är helt enkelt väldigt intresserade av att jobba med detta och utveckla det vidare. Sen är det så att när man började med robotar för väldigt länge sedan, så var det ju ofta så att robotarna ersatte vad människor gjorde tillverkningen. Men nu har ju många processer utvecklats så långt att de kräver robotar i sig då. Så att i många situationer så används robotar för att de levererar en högre produktivitet, högre kvalitet och så vidare. Av det skälet så behöver man robotarna för jobbet. Sen finns det området servicerobotar, som utvecklas extremt snabbt och jobbar i ostrukturerad miljö, representerar fenomenala utmaningar. Och de arbetar ju nästan per definition som cobots i den meningen. De är kollaborativa. Och när de förs in med sina funktioner inom industrin, så blir de per definition industrirobotar och skapar så att säga nya möjligheter inom en nära framtid. Och sen har vi den generella förändringen av samhället som kommer ge en stor påverkan naturligtvis i olika sammanhang med robotar, digitalisering, molntjänster, autonoma system. Och det blir spännande utveckling framöver. Och med det så avslutar jag min del i detta. Tack så mycket.